Och det var en dansk kollega som sa att men den här typen av småförlag, vi är groset i det kapitalistiska med skinneri. Alltså jag köper ju fotoböcker för att titta på fotografierna, inte sitta och gnugga på pappret och sånt där liksom. Detta är så att säga en fingerad utställningskatalog av en utställning som inte har skett. Mer konst åt folket. Men jag tycker kanske inte att alla jäkla projekt ska bli böcker. Så jag och min mamma har slimemarmorerat alla omslagen på KKV. Okej, och det tål relationen mamma-dotter? Ja, hon tyckte det var quality time med mig. Skulle du säga att du spelar med slumpen? Ja, helt och hållet liksom så. Men alltså det finns så mycket bra slump överallt så det är inget problem.